Det första att vi kommer att bekanta oss om geometriska kroppar handlar om rätt block. Kommer du ihåg att vi hade gått igenom olika geometriska kroppar här? Vi hade prisma, rätt block, kub, pyramid. Skillnaden kanske mellan prisma och rätt block är inte så lätt att se, men de har gjort så här. Så länge ni hittar olika 1, 2, 3, 4, 5 sidor har vi där nu. Det kan vara 6. Här är det bara 4 sidor då. Eller 4 väggar om man säger så. Som är rektanglar. Då pratar man om rätt block hela tiden. Det är den som vi pratar om. Och i boken, därför ni kommer att jobba mycket om det, eller med det, så har man lärt er att skriva eller rita en rätt block, ett rätt block. Börjar med en rektangel så. Så tar man lite sned så. Lika långa allihopa. Och sen tar man en rektangel igen där då. Så kan man bara sätta in dem. Varför den här blev en strecklinje då? Det är på grund av att man tänker att det är på andra sidan rätt blocket. Som man representerar på det här sättet. Och det är jätteviktigt att ni måste kunna rita, därför ni kommer att jobba med den här figuren många gånger, även på gymnasiet. Så det är lika bra att lära sig nu. Och då räknar man, hur räknar man då? När man vet att till exempel vi har längden, rita ett rätt block där bassystemet är en rektangel med längden 3 cm. Och bredden 2. Så har vi den här. 1, 2, 3. Så har vi den där 3. Eller här är 3. Vi har den här som är 1,5. Den här 1,5. Och det ska vara 2 bredden. Eller djupet ser man. När man vet vilka är de, då är det så lätt att räkna volymen. Och volymen är hela tiden är. Jag ska följa den här. Vad de har skrivit här. Volymen är lika med. Eller kanske jag kan göra lite högre. Volymen är lika med. Vi ska inte räkna den. Det är en uppgift. Volymen är lika med hela tiden. Längden. Bredden gånger höjden. Alltså längden gånger bredden gånger höjden. Om ni vill det. Andra säger man basen gånger höjden gånger bredden. Men om man räknar att det här är A, det här är B, den där är C. Så kan man räkna också. A multiplicera med B gånger C. Och det är ingen betydelse vilken ordning. Så om ni har svårt att förstå längden, bredden och höjden. Det är lika bra att den här sidan ska vara A. Den här sidan ska vara B. Den där höjden ska vara C. Och multiplicera dem. Så hittar ni volym.